Tjena, fråga 3. Vilka två av nedanstående är primitiv funktion till f av x lika med 3x höjt till 5 plus 1? Okej, nu ska vi vara smarta här. En primitiv funktion till den funktionen, det är det om och endast om dess derivata är lika med det här. Så, om vi ska derivera någonting och få en etta, då måste vi ha haft en term x. Det har vi inte här, så den kan vi stryka direkt. Oj, det syntes ju så där. Vi har inte någon x-term här, så den går bort. Här har vi en x-term. Här har vi 2x. Deriverar vi den så får vi 6x, 5 plus 2. Det har vi inte. Så den stryker vi också direkt. Återstår då 3 stycken med en x-term. Vi deriverar dem och ser vilka två det är. Om f av x, stor f av x är lika med 0,5xx plus x, så blir derivatan av den 0,5 gånger 6, det är 3 va? 3x, 5 plus 1. Jippi, då har vi hittat en av dem. Om stor f av x är lika med x 6 genom 3 plus x plus 1, så blir stora f' av x 6 tredjedelar, det är 2 va? 2x 5 plus 1, det var inte det vi skulle ha. Och då måste det alltså vara den där eftersom det skulle vara 2 stycken. Vi kollar, stora f' av x är lika med 6x 5 genom 2, det blir 3x 5. Plus 1. Minus 0. Derivatan av en konstant är 0. Så, där har vi dem. Och kan... Nu får vara glad ordentligt. Så. Så. Och vi svarar då C och F. Svar. C